Play the piano. Vad är han nu då? Han är fortfarande vid trädet. Ja, men du! Ah, så driver du! Han måste göra en miljardskott. Du lär få upp mig. Nej, nog död. Ja. Han måste ju ha fuskat. Hur fan fick han mig? Han sköt mig igenom väggarna. Tydligen. Jag fattar ingenting, ja. Han sköt mig igenom, alltså hela huset där. Ja, han sköt ju mig genom väggarna som var byggda. Där ska jag oddshotta.